I den här genomgången så ska vi ta och gå igenom uppgiften på Träna Mera som lyder. Olivia och Tuva ska lösa ekvationen x minus femte roten ur x plus 4 är lika med 0. Olivia, hon vill börja med att lösa ut femte roten ur x och därefter kvadrera. Tuva däremot, hon vill ersätta roten ur x med g och sedan lösa ekvationen för g. Vem har rätt? Undersök de båda sätten. Och då börjar vi med att titta på Olivia. Och hon ville ju lösa ut femte roten ur x. Det vill säga, vi börjar med att få över minus femte roten ur x till höger sida eftersom vi vill ha positivt. Vi skulle ju lösa ut den. Då får vi x plus 4 är lika med femte roten ur x. Nu skriver jag femte roten ur x på vänster sida om likhetstecknet. Det vill säga femte roten ur x är lika med x plus 4. Och sen så skulle hon kvadrera. Det vill säga vi tar och kvadrera vänstra sidan. Det vill säga höja upp till 2 är lika med. Och då måste vi höja upp till 2 även på höger sida om likhetstecknet. Nu utvecklar vi det här. På vänster sida, vi kvadrerade ju för att vi nu skulle få bort det här roten ur. Roten nu kan man ju skriva som egentligen upphöjt till en halv och en halv gånger 2 är 1. Men nu får vi inte glömma att 5 ska höjas upp till 2 också och 5 gånger 5 är 25. X står kvar men vi har fått bort nu roten ur. Det är lika med, nu ska vi utveckla detta. Det är ju kvadreringsregeln av första ordningen. Får vi x upp till 2 plus 8x eftersom x gånger 4 gånger 2 är 8x plus 16 eftersom 4 upp till 2 är 16. Det vill säga nu så flyttar vi över allt på samma sida om likhetstecknet så vi tar minus 25x och då måste vi ta minus 25x på höger sida med. Då får vi x upp till 2 minus 17x plus 16 som är lika med 0. Nu ser vi att här har vi en PQ-formel som vi kan använda oss av. P är minus 17 och Q är 16. Det är alltid väldigt bra att skriva ner detta. Så då skriver man P är lika med. Nu ska vi se vad vi hade. Vi hade minus 17 och Q är lika med 16. Sen i formelbladet har vi ju den här formen som du nu ska använda dig av, PQ-formen, som är jätteanvändbar i många sammanhang. Den ska vi använda och när vi använder den så kommer vi få att vi får x är lika med 8,5 plus minus roten ur 8,5 upphöjt till 2 eftersom 17 dividerat med 2 är 7,5 eller 8,5 minus p som är 16. Utvecklar vi det här så kommer vi få att x är lika med 8,5 plus minus 7,5. Och då ser vi att x blir 8,5 plus 7,5, det är 16. Och x är 8,5 minus 7,5 som då är lika med 1. Här har vi Olivias lösning. Och nu ska vi titta på Tuva. Tuva, hon vill ersätta x, roten ur x med g och sen lösa ekvationen för g. Så då så ersätter vi roten ur x med g och då ger ju detta, om vi löser ut x här, då blir det ju g upphöjt till 2. Och då ersätter vi roten ur, det vill säga vi får g upphöjt till 2 minus 5g plus 4 som är lika med 0. Här ser vi PQ-formen igen. P är minus 5, Q är en 4. Det är alltid bra att skriva detta så man inte gör något litet slarvfel på vägen. Så det är alltid bra att skriva ner P vad det är för siffra och Q vad det är för siffra. Vi använder PQ-formen, sätter in. Då kommer vi få att 2,5 plus minus 1,5. Och då har vi ett G1 som är en 4 och G2 som är en 1. 4 för 2,5 plus 1,5 är lika med 4. 2,5 minus 1,5 är lika med 1. Och vi kan inte nöja oss där utan vi måste gå tillbaks till hur det ser ut här. Vi löste ut x här.
Det vill säga G upphöjt till 2 är x1. Det vill säga vi måste höja upp 4. Alltså ta 4 upphöjt till 2. Och det är lika med 16 eftersom 4 gånger 4 är 16. Och sen så fick vi även G2 som var lika med 1. Det vill säga 1 upphöjt till 2 och det är 1. Och då ser vi att det är samma svar som de båda två kommer fram till här. De här är samma svar och därför så har båda rätt i detta fallet.